Nej, han bara tog skit och sa oj. Gud, så gott. Ja, kom nu. Vi ska kröka. Jag ska börja min livestream nu, tänkte jag. Ja, ah, okej. Okay, perfekt. Okej. Okay. Vi är live. Kolla på baggen nu. Du kommer bli jättefull. Vilket band är du mest taggad på idag? Judas. Ja. Skål. Skål. För Judas. Nej. Godaste sittpositionen man kan ha. Är du verkligen säker på det? Prova, Carl. Du kommer inte ångra dig. De vill ha min naket, Carl. Då blir det vargstring ikväll. Vi har nu en live. Så det är en av tre för vargstring, alltså. Kanske vi kan bli skitfulla om vi dricker. Hur fan dök du upp? Jag tror att Johan satt där. Nej, han sitter där. Titta, Carl. Höger och vänster, Carl. Här borta är jag. Vad i helvete. Samma anledning. Men jag slösar bort. Var du på väg in att se nu? Rock'n'roll. Oh, du har en sån. Ja. Hej. Vad är du på väg in att se nu? Vi ska bara in och dricka öl. Vad händer härnäst? Vi ska dricka öl och gå på skithuset. Hur går det? Jag hittar balansen. Du, jag och Oskar ut där nu. Det är just det här nyckeln. Kom nu! Jag älskar dig. Ja, men alltså det är så jävla typiskt Sweden Rock. Det ligger en fucking plånbok. Men vad i helvete. Räcker det? Ta en stol. Vart är alla stolar? Johan. Men vad i helvete? Det tror jag att det är så fort. Förlåt. Ja. Emily, Axel, kom nu. Vad fan är det jag har stirrat på? Helvete. Har de ingen Dyson så jävla? Hallå, Dick. Vad ska det läggas upp? Är det? Oj, vad är det? Vad filmar du? Lecanevideos på YouTube. Va? Vänta, vad heter du? Är vi med din YouTube-kanal nu? Vi får vara snabba. Ja, den första är jag. Där har du mig. Där behöver vi följa dig direkt. Rock and roll! Hallå, är där? Var du här på Hardcore Superstar för 2 år sedan? Ja, men självklart var jag här på Hardcore Superstar. En sån tröja skulle jag gärna ha, alltså. Ja, fy fan, vet du. Lit.
You can't kill my rock and roll. Hardcore superstar for the win. Emil. Emil, vad fan? Här har vi Emil då. Kom. Vad heter du? Lekane-videos. Lekane-videos? Ja. Är jag med på YouTube nu? Ja, jag antar det. Fan vad kul. Hallå, ja. Can I take a picture? Of course, man. I love him. Bland de roligaste klädda. Men fryser du inte, lilla vän? Alltså lite grann, det är kyligt. Men inte frys. Är det gardinen hemma du lånade? Ja, det är precis så det är. Helt underbart. Var hittade du gardinen? Va? Var hittade du gardinen? Den är i min husbil alltså. Kan du tänka dig att vi skulle vara med i samma gäng? Du kan också stanna här lite. Ja, nu gör jag det. Down, down that beat to the floor. What we are living for. Det kan inte mer, men sen är det i alla fall. You can't kill my rock and roll. Är det inte kyligt? Nej, lite kyligt här nu. Kom igen nu! Kom igen! Hälften maskin! Jag älskar Kalle! Ossian var alltså pissdåligt alltså. Men frågan är, mår du så dåligt? Du måste frisa som fan nu eller? Du, det är precis vad jag gör, förstår du? Jag förstår det. Ska vi dra en lite snabb intervju? Vad har du varit inne och lyssnat på nu? The Hives var ju väldigt bra. Alltså? Fruktansvärt bra var. Är det favoritbandet på festivalen i år? Det får jag faktiskt säga bra. Hallå eller? Halleluja! Du har klätt upp dig. Jajamän, du med. Ja, men eller hur? Jag har klätt ner mig. Men fan! Där är ju ni! Jo då, det är toppen. Det kan inte finnas två stycken. Jag blir som ett, jag åt 2,5 måltid där inne. Så. Men jag sa det. Vänta lite. Lite rasist. För att jag inte förstår vad du säger. Ja, det stämmer skånska. Den är klockan. Alltså jag blir så jävla besviken, va? Jag går förbi några tjommor, jag känner dem inte ens. Jag säger, hopp i för fan. Tror ni fan att jag gör det eller? Nu är jag blöt och gyttjig och kall. Och jag som just tänkte gå och lägga mig och krypa in mig och vara så här varm och god liksom. Hej, så blir det med det. Fuck dem alltså. Och fuck mig som är så jävla lättövertalad.